Välkommen Claes till Strängnäs möter. Tack så mycket. Det här kanske låter jättekonstigt, men du och jag har haft väldigt mysiga morgnar tillsammans. Oj då. Jättemånga. Jaha. Med jullovsmorgon. Ja, det var med trasan och bananer. Ja, du tittade på det. Ja, jag är uppväxt med dig kan man säga. Hur känns det? Det kändes faktiskt jätteroligt. Ja, jag gillade särskilt bananer måste jag säga. Faktiskt. Ja, vad kul. Nej, det blev ju lyckat kan man säga. Mm. Det var ju intressant när vi gjorde det där tycker jag. Var det Lassis idé det här med trasan och bananer? Ja, han ville ju göra, de frågade om man ville göra julmorgon. Mm. Och då sa han ja, på ett villkor. Att det inte finns en enda tomte med. Jaha. Utan får inte vara något tomte. Nej. Och då hade de svårt att säga ja tror jag. Men sen sa de ja och satt med fingrarna i kors. Och så började vi på där. Och då tittade han på jordgloben ju. Vinter där uppe i jul. Tittade vi på andra sidan, då var det ju varmt och gött. Och djungel bra, okej, det kan man göra då. Det finns roliga djungler, det är rätt mysigt. Va? Så byggdes kojan och så skrev han det här. Ingen färdig idé utan... Inte mer än att det skulle vara två gubbar uppe i och trasan, Tarsan och hans apa då. Eller trasan och bananen. Ja. Där. Mm. Och så byggdes den här kojan och det var ju fantastiskt duktigt byggt. Jag tror inte det är Kloffe tror jag. Mm. Han gjorde massor med sådana här till tv. Och det byggdes så vi kommer in där. Det var ju alltså precis som det ser ut. Jaha. Man tror att det var så... Så det är öppen koja? Ja visst, jo, den här studsmattan i mitten och så var det mycket kuddar. Och man låg där och fågelkvitter. Och på bästa sändningstid ligga då och bara vara tyst 30 sekunder. Ja. Det finns ju inte nu. Va? Nej. Utan nu är det ju allting. Ja. Och det är så här. Och tempo. Här var det lugnt och fint. Och så. Sen skrev han. Han satt på pendeln på morgonen och skrev ofta. Mm-hmm. Så det fanns, när jag kom så fanns det ingen manus där innan Lasse kom. Så skrev de ut det snabbt och så körde vi. Jaha, så det och var liksom vi, då för... Ja. Va? Jaha. Så att det var inte 10 program skrivna och så här. Nej. Utan det här var... Det var spontant. Ja, det var rakt på bara. Och, det, och sen gjorde vi små sjok då hela tiden. Mm. Och när vi har gjort varje sjok vi gjorde så... bandade de ju då så vi tittade på det. Mm. Och sa, nej nu ändrar vi lite så och så. Så vi kan ha annat tempo kanske. Vi letar tempo mycket. Mm. Ja, alla låtar har ju ett tempo där det svänger. Mm. Och det är så oerhört lite som behövs för att det lyfter så. Mm. Mm. Och det där var vi väldigt noga med att titta på. Vi använde ju gamla swinglåtar som då redan var skrivna så att säga. Mm. Sen skrev Lasse text till det. Och så letar man då. Banjo och gitarr, det smackar på rätt bra. Mm. Ja, men jag kommer ihåg att själva programmet var väldigt lugnt. Man blev lugn av programmet. Ja. Och sen så kom det med djungeltelegram. Susa fram. Ja, nej, men det var väldigt häftigt. En bra start på livet. Ja, vad skönt. Det var trevligt att höra. Ja. Tycker du att det fortfarande är roligt att vara banan? Ja, jag tycker det överhuvudtaget är roligt att underhålla. Mm. Och här når man ju faktiskt barn upp till 90. Mm. Brukar vi säga att vi är man 93 så får man ju vara med och titta också förstås. Mm. Men det är rätt mysigt. Har du ett eget band som du åker eller är det bara Electric Banana Band? Nej, jag har några kamrater som jag jobbar ihop med lite. Med piano kanske, piano och gitarr går bra. Och sen kan man bygga på med blås och med bas och trummor och sånt. Och det är skojigt att man inte har bara ett band, för då är man ju ganska låst. Mm. Så att jag kan ju sticka ut och spela tåb en timme eller Vresvik eller vad som helst och blanda det här. Mm. Och då är det ju enkelt med en bra kille på piano som kan då spela lite fint. Mm. Vad är det ukulele som är ditt huvudstum? Ja, nej, gitarr är väl som ukulele. Jag gjorde väl lite grann
ukulele med då, Hemliga Arnes ukuleleskola. Mm, just det, den kommer jag ihåg. Och då spelar vi lite, men jag är inte speciellt high på det där. Mm. Vad föredrar du att spela för sorts musik? Ja, men det som folk tycker om, och man kan pricka rätt. Mm. Så är det är kul att spela visor, det är kul att lira Beatles. Gamla swinglåtar kan jag spela rätt många. Mm. Och vi har haft ett band som heter Lösnäsans festorkester som vi spelar mycket med i Fjällbacka på somrarna. Mm-hmm. Och drog fulla hus. Och då var det mycket Dixie-låtar. Mm. Och sen även då vi hade Svenska Kalypsorkestern. Då spelade vi alla låtar men i Kalypso-tempo. Mm-hmm. Så valser åkte i Kalypso-tempo och gamla swinglåtar. Mm. Då hade vi 3 stycken killar i blåset som då Dixie-killar. Mm. Och så hade vi alltid en kör med. Mm. Crème Fraîche var de första. Nej, de första det var systrarna. Ja. Vad heter de? Chattanooga. Jaha. Ja, de jaha. Var förrädraliska. Mm. De var fina. De var så duktiga. Alltså. Mm. Och la på stämmer. Och sen var de dessutom lite crazy. Mm. Och det är roligt. Mm. Så du har jobbat som musiker hela ditt liv? Kan man säga? Ja, jag brukar säga musikant. Så inte de riktiga musikerna blir arga. Nej, men jo, jag faktiskt... Vad är det för skillnad på det? Jo, alltså en musikant, då är det... Jag ser inte glädje ska man inte säga, men det är inte så där perfekt, va? Mm. Musiker kan ju, för man tar lite fel ackord så kan ju de mm. kanske tycka att det inte är så kul. Mm. Men musikant tycker jag är bra. Mm. Kan skratta mycket och så kul låtar. Och jag började när jag var 18. Jag fick en gitarr när jag var 16 och så lärde jag mig lite ackord. Och så fick jag något jobb med någon sån här syförening eller vad det kan vara. Och då vet jag, då hade jag valt ut 10 låtar. Mm. Tåb och någon Vresvik och lite sånt. Och så satt jag, när jag kom hem från plugget så satt jag mig och spelade de här 2 gånger. Mm. Spelade igenom alla låtarna. Och sen efter 2 veckor så kunde man dem. Mm. Då var man receptiv, kan man säga. Ja, det kan man säga. Och det är man ju inte nu, det är väldigt svårt att läsa låtar. Mycket svårare i alla fall. Ja, det tycker jag. Det. Ändå har du så mycket erfarenhet. Ja, nej, men det är väl att, jag vet inte om hårddisken är överladdad. Ja. Den är full kanske. Mm. Ja, jo. Men du fortsätter fortfarande att spela? Ja. Mm. Så att de här 52 åren har... Nej, jag spelade då när jag var 18 och började spela ut. Så då fick man några kronor och så direkt till att köpa bil. Min första bil kostade 600 kronor. Jaha. En Volkswagen. Mm. Ja, men det var ju perfekt att kunna åka då till spelningar. Mm. Och sen, är du ursprungligen Strängnäsbo? Eller? Nej, Katrineholm. Bördig. Så du är sörmlänning? Jajamän, och då efter Stockholm då så bestämde vi att vi skulle... vi skulle bo i Sörmland, för min fru är från Malmköping. Jaha. Och då är det viktigt att man håller Sörmland där. Och då sa vi, ja, inte längre än Mariefred, för dit gick motorvägen då. Ja. Men sen byggde de ju den och sen, men vi fick tag i ett bra ställe. Så vi bott där, flyttade ner permanent 92. Mm-hmm. Så vi köpte det här 86. Mm. Jag brukar alltid fråga om man har någon särskild mysig plats som man gillar extra mycket här i Strängnäs. Vi har ju Sveriges nästan bästa hamn, va? För det går aldrig vågor i den. Nej. Det blåser inte så mycket, det hinner inte bli några vågor. Så att du kan, och det är perfekt. Och hur många städer har en hamn mitt i stan där du har ett kvarter till ICA och Systembolag och apotek och sånt. Mm. Det är fantastiskt. Ja, det är jättefint. Är du sjöman? Nej. Men jag var med och startade Fjällbacka seglarskola. Alltså, ja. Du har varit med och startat mycket. Ja, jo, och då körde vi några år. För min kompanjon, eller han, Lasse, han seglade faktiskt över Atlanten ensam i en skalar från Kanarierna över till Barbados. Jag tror jag var den första i ensamseglare i en sån liten båt. Oj, det var 70, 71. Mm. Och då var det inte Lasse Åberg utan en annan Lasse? Nej, just det. Lasse Lundberg, min mentor. Jaha, okej. Okay. Mm. Och sen så
bestämde vi att vi skulle starta seglarskola, för han har ju seglat mycket och han är barnfödd i Fjällbacka. Mm. Ja, det låter kul, säger jag, men jag kunde ju inte segla. Men han tog upp en trissjoll och så stod han på bryggan och skrek hur jag skulle dra. Mm. Och då gjorde jag samma sak sen när vi började. Mm. Så alla trodde ju att jag var duktig. Mm. Men det var fantastiskt. Och en av våra första elever var Ingrid Bergman. Mm. Ja. Oj. Så vi var väldigt mycket ute på Danholmen för Lasse Lundberg var god vän med Lasse Schmidt. Mm. Så det var trevligt. Så att det var hennes tredje man? Ja, eller? Jag har inte räknat så noga. Nej, men de var gifta i alla fall. det är väl det närmaste sjömanskapet. Så jag har ju några båtar också nu. Men det är ju fint här att tuffa runt. Mm. Vattenvägen härifrån och till Stockholm är ju fantastiskt. Ja. Man kommer in i Stockholm och tittar där. Så det är fint. Ja, det är fint. Nu sitter vi på Edsbacka krog här. Mm. Och här hänger en såg på en vägg här. Och visst, vad är det? Jo, det är en... Jag kan hämta den förresten. Oj, då måste ska vi mygga av mig då? Ja, då kan vi. Jag tyckte att det skulle finnas en såg som jag skulle ha att spela på när jag kom hit och åt. Så. Mm. Så därför så gav jag honom denna som är en Sandvikens Stradivarius. Oh. Och det är de gjorde när Sandvik ägde det då, de har ju sålt tillbaka nu, då gjorde de en 300 sådana här musiksågar per år. Jaha. Så det är en musiksåg? Ja. Mm. Det här går att... Kan du ta en truddelutt? Nej, det... Jag trodde ju att det här med såg var någonting väldigt svenskt. Mm. Det vill man ju gärna tro. Mm. Men gick jag in på nätet och tittade. Och det visade sig att i Amerika var det jättestort. Jaha. Och varje år, nu är 43 åren, så har de ett inofficiellt VM i såg i Santa Cruz i Kalifornien. Mm. Så när jag fyllde, senast jag fyllde, nej det är inte jämnt, men det är i alla fall en nolla bakom. Mm. så fick jag, och min fru så fick jag, eller då sa hon att ja, nu har jag anmält dig. För jag har tjatat om det här i massa år. Så hon var ju trött på tjatet, så hon anmälde mig, så vi åkte dit och så var med där och spelade. Det var fantastiskt kul alltså. Mm. Och, kom du jag etta? Kom tvåa faktiskt. Tvåa? Mm. Av hur många? Ja, de hade väl några uttagningar och sånt innan tror jag. Mm. Men det var folk från... Det var inte så många utlänningar faktiskt. Men det var, de flesta var ju från... Den som vann, det var någon tjej som var musiklärare i Colorado tror jag. Mm. Men Claes, jag får tacka dig så hemskt mycket för att... Jag fick prata med dig en liten... Vad fort gick det? Ja, men det gick jättefort. Men jag tänkte att du kanske skulle få spela lite grann. Ja, vad vill du höra för låt då? Vad kan du? Ja, kan jag vissla den så kan jag spela den. Okej. Häftigt.